Vakuhyvel, vakudominant, matarverk, underkutter, överkutter, matarverk, höger sidokutter, vänster sidokutter, underkutter, underkutter och matarverk. Utmatning, längdmätning, sortering och paketläggningsstationer. Etikettpåläggning. Läggare. Det är 3 paketläggare i den här linjen för olika sorteringar. Utrangering för paketläggare och uttransport. Paketläggare 1 med bindströ. Paketläggare 2 med bindströ. Och paketläggare 3. Oklar funktion, men det är någon sorts överläggande med spjut. Brädelevator. Och inmatare, också det är en flessum. Och samma här är vaku, sannolikt dominant. Matarverk. Underkutter. Överkutter. Matarverk, höger, vänster, sidokutter. Matarverk, höger, vänster, sidokutter. Överkutter, matarverk, rotaplan, stavkutter och matarverk. Utmatning. Roterbord med jämnkapning. En spont. En spont. Och olika jämndragningar och etikettpåläggning. Och här har vi också 4 stycken paketläggare. Och här var den 4:e. Paketläggare 4. Paketläggare 3. Paketläggare 2. Och paketläggare 1 där borta. Och här har vi utmatningstransportörer för vakuegaliseringsmaskin eller en stålinpassningsmaskin, en vakucentromat för rundkuttrar och en vaku för slipning av fräsar, fräsprofiler, tvättmaskin.